Det var någonting som jag faktiskt visste. Arvid Best Sundin reser sig från flygeln och in kommer kapellmästare Herbert Sten. Och då ska jag be att få presentera nästa gästartist, Carl Gerhard. Carl Gerhard, får jag först bocka mig djupt och gratulera dig till din stora och mycket, mycket välförtjänta utmärkelse vid akademins högtidssammankomst. Du var tror man var mycket, mycket glad när man hörde det och läste om det sen. Tack för det. Och nu överlämnar jag alla ord till dig, för du är ju ordets mästare. Ja, tack så hjärtans. Kanske inte så här dags på dagen bara. Jaha. Ja, jag har skakat en liten frukostklubbsvisa ur armen. Jag har valt en visrefräng som jag har använt en gång tidigare. Och så tar vi oss en liten kaka till. Frukostklubbens jubileum utlöser ett glatt tedeum i vårt fosterland från alla håll. Vi kring kaffebordet samlas, det med fat och koppar skramlas. Alla vet att här kammar ingen noll. Det blir både tår och påtår och en sex sju sorters dopp på fat med prat om kärlek, tro och hopp. På varann vi kastar tårtor, vår aptit är god och sund. Till morgonstund har doppa i sin mun. Det står en skön doft av äkta böndoft och även bönor som sig skockar stuss vid stuss för en morgonpuss. Ja, det blir både tår och påtår och vi kysser rubb och stubb som seden är ut i vår frukostklubb. Och så tar vi oss en liten kaka till, en kaka till, en kaka till. Kaffedoften glädje sprider över livets bistra tider. Kaffet vidgar kärl av vår budget. I konseljen är man dyster, plötsligt stämningen blir yster när som kaffetorn kommer på tapet. Det blir både tår och påtår, varsågod ta en maräng. Ett bak med smak av sockerbagarsträng. Bort med alla klagolåtor till den här regeringen. Den har blivit kvar trots alla oms och män. Men Hedlund Gunnar, han går och grunnar. I vänstra koalitionsögat sorgset står. Det är en liten tår. Och det blir både tår och påtår. Men när Tage har gjort upp om pris på gris, då säger Hedlund kopp. Och så tar vi oss en liten kaka till, en kaka till, en kaka till. Kafferepet sägs det fostrar, idel slemma kaffemostrar. Vad det måtte drickas kaffe på. Stadens tidningsredaktioner, vilka jättesensationer blir det inte kring varje HKH. Det blir både tår och påtår att han gjort sin barnaplikt. Herr Armstrong Jans slås upp som något unikt. Alla almanack de gåtor först på gissningslistan står. Var kunglig blöja blöts i kaffetår. Om en prinsessa blir baronessa, in spe får hela våran hovpress Desiree. Och inte nog med det, det blir både tår och påtår och ibland så engelske vår press, oh yes, så att den skvätter te. Och så tar vi oss en liten kaka till, en kaka till, en kaka till. Frukostklubben 400 gånger man må sig förundra över en så glad och vännerlig kaffepetter och den pigge kaffemorbror själv vår Sigge så som kaffeven oförbrännelig. Trots att både tår och påtår
sång och dragspel, gammal vals. Dig skott i vått och torrt högt i din hals. Underhållningsgenrens gåtor har i frukostklubben lösts. Både kret och plet till mikrofonen fösts. Herr frukostvärden, förvisso är den som hyllas bör med hela svenska folkets nåd och en stark applåd. Och det blir både tår och påtår, varför har ej Sigges byst blivit satt? Ty skrattar bäst som skrattar först. Och du har haft så mycket knåpgöra för vår skull. Ja, mycket knåpgöra. En av verserna blev faktiskt inte färdig. Den ligger där ute, men den kan jag skriva efteråt. Ja, det kan du göra, så tar du en liten kaka till under tiden. Jag tar en kaka till. Men förlåt, jag tar ordet ur munnen på dig. Men jag har fått ett mycket angenämt uppdrag från Sveriges Radio att överlämna denna blomsterkorg som ett mycket enkelt bevis på deras stora tacksamhet för att du har utvecklat inte bara ditt geni utan även framförallt ditt goda humör 400 gånger. Vilken prestation. Grattis. Tack så mycket. Ja, kära Sigge, jag vet att här är det du som bestämmer och för ordet. Men idag tar jag mig friheten att ta en liten kaka till. Jag föreslår alla vänner här i studion att ni förenar er med oss på den här sidan den obefintliga rampen i ett fyrfaldigt leve för denna framstående glädjespridare. Han lever! Hurra! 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 Tusen tack. Och tack alla som nu har glatt mig så ofantligt med denna hyllning.